Hejsan Tobbe, vi ska ta en titt på OMX S30 som igår steg inledningsvis lite grann upp till den här nivån här uppe 1368 som låg och pendlade med ganska små rörelser 1365, 1366, 67 här uppe då. Och det ser vi också i kursstapeln att i dagsgrafen skulle det vara här att vi hade en initial uppgång upp till det här gap motståndet och sen föll kursen tillbaks ner och stängde här i den svagt i den nedre delen av kursstapeln. Det här är en helt normalt utseende efter en sån här pass kraftfull kursstapel som vi hade i tisdags. Men så länge 13,54 ungefär då här omkring är intakt så är det ju ändå köparna som dominerar de här sista dagarna. Vi får en säljsignal om bekräftelsenivån på RSI här nere, den här botten som vi har här, om den punkteras, då har vi fått en säljsignal här. Då får vi en kortsiktig säljsignal och den kan vi säkert agera på. Att köpa för uppgång när vi befinner oss, eller vi, när kursen befinner sig så här nära 13-årshögsta, det är ingen bra edge. Däremot så skulle jag tro att om den här nivån rensas så tror jag faktiskt att vi har ganska goda förutsättningar för en uppgång. Det är många som navigerar för nedgång nu och tror på fallande aktiekurser och indexnivåer. Men det innebär ju också att de har ju någonstans placerat sina stoppar här uppe någonstans också. Jag vet inte vad det blir för någonting nu. Inte blir det rakt. Där någonstans är förmodligen en hel del stoppar placerade. Och skulle den nivån rensas, det var alldeles hemskt många köer här omkring. Skulle den nivån rensas så tittar vi upp mot 1396, 1400 ungefär. Ja, det var det. Återkommer med mer information klockan 12 på Trader TV.